blev det en härnapa? Ja, det blev jag väl genom att försöka mig på att låta som andra människor. Vet du, jag skulle tycka att killen jag kunde härna Silla. Tror du jag kan det? Ja, men det ska väl inte vara omöjligt, va? Tror du det? Du har så konstig röst. Jag tror att du kan få min. Jag måste fråga, eftersom jag själv är förkyld idag, blir apor förkylda någon gång? Oj, lamm, lyssna. Aha. Ja, lite jag också. Okej, så du är lite... Du har snittat mig. Ja, det kanske jag har gjort, ja. Okej, men ska du prova härma mig då? Ja, vill du lyssna då? Ja, prova då. Säg någonting. Ja. Hej, jag heter Silla. Sa du det där? Ja, det gjorde jag. Var det bra? Det var jättekult. Ja, men härma mig nu då. Ja, men härma mig nu då. Nej, det suger.